Andas. Kom i kontakt med din andning. Andas in och ut. Och känn att du andas in ljus varje gång du fyller på syre i lungorna. Och börjar slappna av i hela kroppen. Känn hur du slappnar av i ryggraden, i fötter, armar, hals, nacke. Och du andas och går djupare och djupare in till dig själv. Ditt inre jag. Och du andas. Och du är. Och du slappnar av. Du slappnar av i varenda muskel i kroppen. Du släpper bort alla tankar. Du är med dig själv. Du tänker på ditt högre jag. Och funderar vad är det? Och tänkte att du är ett multidimensionell. Och du har ett jag i 50 dimensioner. Så kalla till dig ditt högre jag från 50 dimensioner. Att du är en andlig varelse som fått att uppleva att vara i en kropp på jorden. Att du är mer andlig än kropp. Att du är mer själ än kropp. Andas. Hitta rytm i andningen. Så. In och ut i din egen takt. Så försöker hitta den lite som att cykla. Det går lätt. Du tänker på solen. Att solen skickar till oss energier, strålar, kodar, påfyllning. Och se att solen skickar till dig kodar. Det kan se ut som toner. Och då öppnar ditt hjärta. Ditt energihjärta. Att din energi tar emot kodarna från solen. Och du tänker ännu mer universellt att det finns en central sun, en sol i mitten av hela universum. Och våran sol är bara en del av den. Så känn att energin kommer från central sun till våran sol som är en varelse som leker med frekvenser. Som är en skapare. Andas in i det, att solen är en skapare. Utan solen, var är vi då? Så gå tillbaka till ditt inre och gå djupare in i dig själv. Till ditt inre jag. Och du har kontakt med ditt högra jag från 50 dimensioner. Och den ger dig bilder, perspektiv i struktur.
Och du kan känna att du kan släppa alla bördor du bär för andra. Man kan kalla det slänga bort ryggsäcken. Eller börja om. Släppa det gamla. Ta emot det nya. Och du bara andas. Kravlöst. Du är här för dig själv. Så föreställ dig att du blir större och större i din energi. Så du öppnar dig upp för universum. Central Sun och solen. Och nya dimensioner. 4, 5, 6. Hur högt kan du sträcka dig? Hur stor kan du göra dig? Hur mycket kan du gå utåt? Från alla håll och kanter. Att du blir större än en jätte. Eller hur stor kan en jätte vara? Så gå in i universum och bli ett med universum. Då fyller du på ny energi. Får harmoni. Känn balans. Känn att det växer. Ljuset inom dig. Att du stärker kontakt med ditt höra jag i 50 dimensionen. Du är. I am. Vad är jag? I am light. Jag är ljus. Jag är kärlek. Jag har ljus. Kristus ljuset inom mig. Guds ljuset inom dig. Inom mig och inom dig. Vi har Krist energin inom oss till att skapa en vacker och bättre värld för alla. Och vi börjar hemma oss själva. Det finns inom oss. Föreställ dig att du går tillbaka till fysiska kroppen och bygger en kokon runt om dig. Kokon av ljus. Och den där kokonen kan lätt sväva uppåt och du har ditt ljuskroppsmedvetande i denna bubbla, kokon. Så sväva uppåt och titta över universum där du ser multivers, Central Sun, våran sol, månen, stjärnor. Och andas och ta in. Ta in energin, ta in frekvensen. Låt den stråla in i din känslokropp. Tänk hur din känslokropp, templet av din känslokropp ser ut i din kropp. Och låt ljuset stråla in i känslokroppen. Läkaren ger en ny energi, rensa bort gammal energi och kommer nytt ljus.
ny energi. Och låt det stråla till inte bara tusentals eller miljontals celler i kroppen som har medvetande och ljus. Så fyll med dina tankar alla dina celler i kroppen. Miljontals i alla muskler. Och det är du som är mästaren och gör det själv. Och det är du som har rak kontakt till Gud. Han finns där, ger dig trygghet, ger dig balans, förstånd, klarhet. Ta en närmare kontakt med ditt höra jag. Hur du kan få ansikte på den till det. Att det är en känsla. Och känn på känslan. Och slappna av i känslan. Och andas. Nu har du ditt höra jag, rak kontakt till Gud. Utan mellanhand, utan guru, utan mästare. Du kan ha Jesus, energin och Gud. Och vi ska skapa en bättre värld för alla. Som är byggd av kärlek. Och lagar av Law One. Law of One. Du bara tar in. Tänk att du har så mycket kraft att du kan skicka den energin till andra. Att du skickar energin till det närmaste på själsplanet. Du kan tänka dig att du träffar deras själar. Känner att det är öppet att skicka energi. Så skicka energi till dina vänner. Dina kärlek som är runt om dig, dina djur, till naturen, till sjöarna, till maten vi äter. Och fyll ditt hem, ditt rum, ditt kök, vardagsrum, hela huset, din trädgård, en granne. Och känn också, för nu är det i multienergi. Du kan lätt gå från höra jaget till kosmos. Du kan se centralsön och gå tillbaka till din fysiska kropp. Allt händer bara pang pang. Så gå till kroppen igen. Och föreställ dig hur du sätter denna energi från kosmos till dig. Till att utveckla dig, öppna dig, rensa dig. Hur du leder energin in i benen.
i skelettet och följ med i varje ben. För du tar emot energin i benen. Och tänk på det också, dina DNA finns inte bara i benen, de finns överallt runt om dig, i dig. Så att det kommer att påverka dina DNA. Ge ljus till dina DNA. Som kommer att väcka den andliga delen i dig mer. Känner du ganska fri att flytta på dig med ljuskroppsmedvetandet. Men du kommer tillbaka till din fysiska kropp, drar alla tankar från kosmos. Ditt höra jag. Så drar allting in i Gud, kristenergin. Du drar allt det in i din fysiska kropp. Känna dina ben, dina fötter är kopplade till jorden. Och se hur rötterna, energin blir som röttet på dina fötter ner till jorden. Och det går långt in i jorden. Hela vägen till du träffar kristallställe. Kristaller, kristallberg, kristallborg, kristalltorp, kristallsten. Och då är det sån här mellanhand mellan kosmos och jorden. Och så fyller energi från kosmos till jorden. Börja att skanna in kroppen. Att du är med medvetandet i hela kroppen. Du kan röra dina tår och dina fingrar. Och känna att du har samlat energi och fått ny frekvens. Du är fylld med ljus. Så tack för att du kom. Och så blir det. Tack. Hej.